Vad ska man säga ens? Alltså, jag vet inte. Vi har ju derby snart. Ska bli intressant. Två bra lag. Alltså, man har varit Bayern hela sitt liv. Alltså, man blir aldrig ovan eller van med det. Idag vinner vi inte en närkamp tycker jag mot Värnamo. Nej, Djurgården har väl inte kanske lite underförväntat på Djurgården eller? Ja, absolut underförväntat. Men om du jämför med oss. Har de någonsin gjort 6 mål? AIK kan inte ens anfalla. Det är så trevligt att gå hit en gång om året och se Hammarby få stryk. Bayern hade ju inget bra försvarsspel. Det var ju rätt stökigt många gånger. Det kunde ju bli ett fler. Hammarby gör vad som helst för att slå Värnamo. Och säger att de köper upp tränaren och de två bästa spelarna. Men det funkar ju inte. Tydligen var det där en peak eller? Det var det inte. Det var ju fakta. Ja. Så här är det i svensk fotboll. Ja, det var trevligt som fan. Supportkanalen är tillbaka utanför Nya Söderstadion. Ännu en gång en bitter förlust. Tyvärr missade vi vinstmatchen, så vi får ju ta förlusten här då, och bara spontana tankar. Ja, vad fan ska man säga egentligen? Alltså, det roliga är Pinas för att göra mål. Man ser ju, fan, ja, det är någonting som behövs förändras. Ja, jag vet inte fan vad alltså. Vad ska man säga ens? Alltså, jag vet inte. Ja, men lite så, vad ska man säga? Alltså, det är liksom, det ser ut så här nu känns det som. Första halvlek är väldigt död. Och det är ett beteende jag tycker jag känner igen. Att första halvlek är väldigt död och så kommer vi andra. Jag tänker att vi måste göra någonting för att kunna vara bra en hel match. Ja. Vad skulle det kunna vara? Erabi kanske måste komma tillbaka. Springa lite mer. Alltså, jag tycker vi bara lunkar oss fram i straffområdet. Och det är alltid passningar in mot straffområdet. Alltså det är sista passen, bryt eller rensning eller vad som helst. Det är för dåligt bara. Är det någonting i anfallsspelet som du känner inte klickar? För det känns som att vi kommer framåt. Vi kommer till lägen, lite halvchanser. Men vi kommer liksom inte till det här riktigt vassa sista tredjedelen. Där vi liksom, vi kommer inte till avslutet. Vi kommer inte riktigt fram, men vi har liksom bollen. Idag hörde jag att vi hade 75% bollinnehav. Och vi vinner inte. Ja, jätteroligt med bollinnehav. Men, ja, men det är som den här jävla mimen. Han som sitter, jag kommer inte ihåg var han är från Tottenham eller någonting. Bara, ah, vi vann på bollinnehav, men vi förlorar matchen typ. Och man kan ju tyvärr inte vinna en match på bollinnehav. Det är ju så, det är ju verkligen så. Men i andra halvlek så tänker man så här, ja, vi kanske vaknar till nu, tänker jag rent spontant. Eftersom det ser ut som det såg ut de andra gångerna. Men så kommer det inte jättelång tid när vi daskar in. Nej, förlåt, det är ju för fan Värnamo som daskar in 1-0. Och då tänker man, jaha, nej, det var den här matchen. Ja. Vad tänker du, vad är skälet till att det så lätt rinner igenom också? Jag såg inte riktigt vad som hände med andra målet, men det var väl direkt från hörna in, eller? Ja, okej. Ja, jag såg inte riktigt hur den gick in, men... Alltså, andra fattar ingenting. Nej. Det känns som att den gick direkt från hörnan, men jag såg på reprisen att den var någon typ av styrning. Jaha, fy fan. Självmål? Nej. Nej, jag sa Värnamo. Jaha, ja. Ja, bli bättre i boxen alltså, mer män. Jag vet inte, Dovin kanske ska gå ut och täcka någon stolpe eller gå ut i mitten. Ja, gör sig stor alltså. Det är svårt att säga när man sitter i klacken och saker i världen. Man ser inte matchen på samma sätt som man gör på tvn liksom. Jag hoppas inte du sitter i klacken i och för sig. Nej, står i klacken menar jag. Står i klacken. Ja. Man var tvungen. I alla fall så det är också det. Vi har ju, det känns som att startelvan i år kontra med Cifuentes förra året varierar mycket mer. Mycket spelare in, ut, fram och tillbaka. En spelare som spelade mycket förra året var Fredrik Hammar. Han startade inte idag. Han har inte fått jättemycket speltid även om han har spelat någon match då och då. Vad tänker du kring en spelare som Fredrik Hammar? Ska han spela mer? Hur känner du? Alltså, han har hjärtat. Han har jävligt bra hjärta. Han har glöden. Han heter ju Hammar och det är nästan Hammarby som man kan böja det på. Så man märker av någonting. Alltså jag tycker oftast Viktor, när man tar ut Duncan Viktor. Alltså spelet går sakta liksom. Det är någonting vi saknar. Nu gjorde han inte så mycket. Jag tycker han försvann. Besara, ja, försvann också. Men han är också smyger upp och gör mål. Hammar, ge han lite mer speltid bara. Jag tror det är det som behövs. Okej, och hur ska man i sådana fall formera? För vi har på samma sätt högerbacken så har vi både Hampus Skoglund och så har vi Marcus Karlsson, två stora talanger. Nu har vi löst det med att skicka upp Marcus Karlsson på mittfältet ibland. Ska han bort då? Ska Tecke bort? Hur ska vi formera mittfältet då, tycker du? Alltså, Tecke har varit sådär, men han gjorde mål. Vilka fan var det mot nu igen? Ja, han gjorde mål. Han gjorde något mål. Ja. Så jag vet inte, prova Tecke kanske. Karlsson, ge några matcher till som mittfältare. Han är jävligt bra back. Ja. Vad fan ska man säga efter en förlust alltså? Det är skit.
Och bara för att strö salt i såren, eller vad man brukar säga, så Gnaget piskar över Norrköping med 6-2. Precis i detta nu har den matchen tagit slut, precis som den här gjorde. Så man har några tankar kring det då, och Gnaget som tydligen tuffar på i år. Ja, det ser bra ut för dem. Alltså, de är starka hemma. De är jävligt starka. Får kolla på den matchen när jag kommer hem. Övervägen vad som händer. Vi har ju derby snart. Ska bli intressant. Två bra lag. Alltså, det kommer bli mycket bengaler och tifon och allt möjligt. Alltså, det kommer bli bra. Ja, men om vi spolar framtiden, vår nästa hemmamatch är faktiskt Gnaget. Vi har ju nu Norrköping borta. Sen har vi någonting mer, jag kommer inte ihåg. Sen är vi här mot AIK. Om du ska redan nu ge dig på en liten typ av tippning på derbyt, vad kan du tippa då? Alltså, om vi spelar idag vet jag fan, då förlorar vi nog med 2-0 eller någonting sånt. Men om man, annars, ja, bara för att sätta en drömmål så är det väl 5-0 eller någonting. Vet du vad, jag gillar optimismen. Men sen kan man vara realist också, inte för att jag är det. Men ja. Nej, jag satt in en hundring på oddset och bara, det här vänder vi. Bara, nej, nej. Man blir ju fruktad när man ser att statistiken går upp där, oddsen går upp. Men det är klart att vi vet också att vi är Bajen, och är man bajare, då får man nog vara van med att man ibland åker på en liten torsk. Ja, det är så jävla typiskt, alltså. Det är så jävla typiskt. Man har varit bajare hela sitt liv, alltså. Man blir aldrig ovan eller van med det. Jag känner lite spontant att vi får se det som en process. Nästa år, då jävlar, eller? Ja, men då jävlar. Alltså, kanske, ja, Europa kan vara möjligt fortfarande. Ja, kall. Alltså, det har bara gått 7 matcher. Ja. Det är 30 matcher på en säsong. Ja, han har känslan. Jag tror på Helmberg. Alltså, han verkar bättre än Sintan. Även fast Sintan räddade sitt lag, hörde jag, som jag inte kommer ihåg vad de heter. Vilket lag han gick till? Ja, vilket. Kuppe Arm. Jävla brittiskt lag. Ja, just det. Ja, men han räddade sitt lag från det. Ja. Ja, roligt för han, I guess. Kul för han, precis, så här står vi. Inte lika roligt för oss. Har du något mer att tillägga till folket där ute, Bajen-familjen, Gnagare, Jalle, Johan, vem du vill? Ja, alltså, ha det bra. Vi ses nästa match. Jag kommer hälsa på här flera gånger. Jag tar inte betalt för det här. Det är inte jag heller. Du är välkommen tillbaka. Tack så mycket, ta hand om dig. Prenumerera nu. Tack. Välkommen tillbaka, Daniel, får jag säga. Och jag tänker att vi kan ju börja i en liten roligare ända den här gången. Istället för att prata om hur dåligt det var idag, så kan vi säga att Fenger gör sin 200 match idag. Fenger, hur viktig är han för det här laget? Men det är han och Dovin som har varit längst i laget. Så det är viktigt i ett lag där det omsätts många spelare att det finns spelare ändå som stannar kvar och som nästan alltid är konstant stabila. Fenger gjorde en godkänd match idag. Han var inte bäst på plan, men det är viktigt med såna karaktärer också. Ledare, oavsett om han, även fast han inte säger så mycket på plan eller i omklädningsrummet, så är han en ledare, tänker jag, indirekt. Vad sjukt det känns att du säger att Dovin är näst längst i klubben. Det är i och för sig något positivt kanske, vad vet jag. Men Fenger, han har ju faktiskt en situation i den här matchen där han rensar bort den på mållinjen. Tankar om den situationen, hur uppfattade du den? Nej, men det var ju både Fenger och Dovin inblandade där också. Det kanske var Fenger som var sist på den, som rensade bort den. Men jag såg inte situationen i detalj, så att, jag vet inte. Men det var en sjuk situation i alla fall. Det var en sjuk situation och det är Fenger, och man kan alltid lita på Fenger. Och med tanke på att det har varit väldigt rörigt i vår backlinje, det var vi inne på lite förra gången, att det är mittbacksproblematik. Vi byter också mycket spelare fram och tillbaka. Bör Fenger få spela mer? Ja, men jag tycker att absolut, han är så pass stabil, han har en bra uppspelsfot, han kan slå frisparkar också när det behövs. Så att Fenger ska spela, tycker jag, absolut. Om du skulle formera din egna backlinje här då, hur skulle du ställa upp den? Nu, Shaquille Pinas har ju varit avskrym nu på vänsterbacken, så han känns given där just nu, tycker jag. Annars är det ju Hampus Skoglund, han imponerar alldeles för mycket, jag får se Marcus Karlsson också. Så Hampus Skoglund till höger, Shaquille Pinas till vänster. Och så är det väl Fenger och så är det väl Kurtulus. Det är väl inga konstigheter egentligen. Så. Sen finns det alternativ, men det är de fyra. Så. Jag förstår, men vad tänker du kring en sån som Pavle Vagic, som uppenbarligen Hellberg uppskattar väldigt mycket? Ska han sitta bänk eller ska han gå upp på mittfältet där han har spelat förut? Ja, men den senaste sessionen när han spelade mittfältare i Bajen var ju inte jättelyckad. Så. Men han har varit stabil som back också de gånger han har gjort testats där i år. Men i konkurrens med de andra så är det väldigt nej på den.
Jag förstår. Och i alla fall, om vi ska gå vidare lite, det är förlust idag igen, fast att det är hemmaplan. Lite surt. Jag kände efter Elfsborg hemma där att fan, kanske finns något den här säsongen ändå. Nu har det börjat dala lite. Har du någonting du kan peka på som är problematiken som gör att du inte riktigt får till det? Det har ju börjat sett bättre och bättre ut. Förut var problemet att vi blev för långa, vi tappade boll i lägen och när motståndarna ställde om otroligt fort och vi var inte med överhuvudtaget. Idag vinner vi inte en närkamp tycker jag mot Värnamo. Många klagade på domarna. Det kändes som att det var mycket bur upp mot domaren. Olika situationer. Men jag tror ändå att de flesta var korrekta. Så det var mer att vi förlorade närkamp efter närkamp efter närkamp. Och då kommer liksom byten in som var väldigt konstigt tycker jag. Tycker jag Hammar borde komma in tidigare. Och till exempel vunnit närkamper. Så. Vi har hört in lite på Hammar tidigare under avsnittet. Och då har vi en här som tycker att Hammar bör starta. Håller du med? Absolut. Sen vet jag inte om man passar i Hellbergs spelsystem på ett sätt som gör att vi får det på helheten. Men han verkar ju väldigt öppen för att variera sin startelva så. Men Hammar är väl en av de viktigaste skulle jag uppleva. Eftersom vi inte har någon annan mittfältare som riktigt tar bollvinnaruppgiften så. Och apropå startelva och spelare som försvinner fram och tillbaka. Erabi gick ut skadad förra matchen och är borta nu till sommaren. Hur stort tapp är det och hur viktig är Erabi? Ja, Erabi är ju fantastisk och svårt att säga något annat liksom. Men jag är ändå nyfiken på den mångfald av offensiva spelare som finns efter Erabi. Så det är klart Erabi är tapp liksom. Men jag hoppas på att det kan... Vi kan få till det, även med de andra. Så du tror att Ravi borta till sommaren egentligen inte bör ha jättestor inverkan på resultaten fram till sommaren, eller? Det kan ha superstor inverkan och kanske kommer ha så. Men jag gillar ändå de andra alternativen också. Så att, jag vill inte stå här och säga att säsongen är körd för att Ravi är skadad. Så om jag förstår det rätt så är det snarare att du gillar att man kan ge chansen nu till andra. Som till exempel Gyl, kanske Boda att komma fram. Ja, jo, jag föredrar Gyl framför Boda. Nu gjorde Boda mål förra matchen. Och överlag en ganska bra match så. Men Gyl tycker jag borde få fler chanser så, framöver. Framförallt i frånvarande av Erabi. Ja, men visst. Och Boda är ju en spelare som har haft det väldigt tufft i Bayern ett tag. Jag, om jag ska vara ärlig, var trött på honom ganska länge. Och jag känner så här, ska han starta igen? Ska han starta igen? Ska han komma in? Känner du att det finns fortfarande ett hopp för Boda? Eller börjar han bli färdig? Trots att han gjorde mål för en match. Ja, men Hellberg ska ju vara känd för att få igång anfallare, offensiva spelare. Och han kanske löser det med Boda. Både långsiktigt, inte bara senaste matchen, utan... Får till även framöver. Det hoppas vi såklart. Och alla medlemmar i en trupp är viktiga. Så även de som är reserv i första hand. Definitivt, de får man inte glömma. Och apropå Hellberg då, hur tror du Hellberg tar en sån här dag? När han har lämnat Värnamo och går till stora Bayern. Sen så möter han Värnamo och får pisk. Hur går Hellbergs tankar tror du? Ja, men det måste ju vara frustrerande. Jag vet inte. Som sagt, bytena var konstiga. Men spelet hade så mycket att övrigt önska. Både i första och andra perioden tycker hela matchen var ganska kass så idag. Sen kändes det som att vi ställde upp med en sjubackslinje när vi skulle forcera sista kvarten. Skitkonstigt. Men det är ingen energi, ingen närkampsspel, ingenting alls idag. Så att det var bara frustrerande. Vad hade du velat se för byten istället då? För jag håller med om att det är ganska defensiva byten någonstans. Ja, Vagic skulle väl kunna vinna bollar, men jag tycker ändå att Hammar är bättre på det. Så att det var ju närkampsspelet som var problemet tycker jag. Vi vann inte en boll. Hade vi gjort det så hade vi kanske kunnat ställa om högre upp i plan, ställa om tidigare och kommit till fler anfall. Men det var väldigt håglöst överlag. Det var ju Shaquille Pina som gjorde några räder och Besara emellanåt som tog initiativ. Även Skoglund. Men det var ganska lojt överlag. Så att, jag vet inte riktigt, men Hammar inte tidigare i alla fall. Och Basuma Touré tycker jag också. Skulle fått chansen tidigare också. Eller han kom inte in alls, men han borde kommit in tycker jag. Och ställt till med lite oreda i alla fall. Apropå att ge spelare chansen så kanske det är en perfekt spelare att kasta in i sådana här lägen. Ja, men jag tyckte ändå det där och då. Men det känns lite konstigt ut till Kanovic också. Ja. Så, men i det här läget när det inte alls var någon energi kvar så tycker jag att Touré skulle komma in och ställt till det.
Yes, men om vi lämnar den här matchen och tittar ut lite i resten av Allsvenskan. Vi har ett Malmö som har gått som tåget. Idag åker de på torsk mot Elfsborg. Är Malmö kanske inte ostoppbara trots allt? Nej, inget lag är ostoppbar. Bollen rullar, det är fotboll vi pratar om. Men Malmö kommer ju ändå liksom ganska enkelt ta hem Allsvenskan, är min uppfattning. Utan att säga något mer än så. Men ja, jag såg inte matchen oss idag mellan Elfsborg och Malmö, så jag ska inte säga så mycket mer om det. Men jag tror att Malmö vinner guld helt enkelt. Det är inte mer konstigt än så i år. I år, ja. Och nästa år, då blir det väl Bayern, eller? Då blir det Bayern. Ja, det är fint. Om vi går vidare lite då tillbaka till Djurgården och Gnaget, våra stora rivaler. Har båda vunnit idag och båda går också hyfsat bra den här säsongen, måste jag ändå säga. Hur känns det? Nej, Djurgården har väl inte kanske lite underförväntat på Djurgården, eller? Ja, absolut underförväntat, men om du jämför med oss. Absolut. Jo, det var en 2-0-vinst mot Västerås borta. Och då känns det ganska starkt. Såg inte den matchen heller. Men, och sen en 6-2-vinst för AIK, ja, va? Precis. Det, att AIK är 6 mål, det känns ju... Har de gjort det någonsin? Nej, verkligen. Har de någonsin gjort 6 mål? AIK kan ju inte ens anfalla. Tydligen så kan de det. Ja. Bättre än Bayern. Idag i alla fall. Tydligen bättre än Bayern, vi som ska vara stora starka Bayern som går framåt. Det är tydligen inte alls så idag. Men kanske kan vi hoppas att det är så om 2 veckor när vi möter AIK. Vad tänker du kring den matchen? AIK som just nu går ganska bra och Bayern som just nu går ganska dåligt. Lever derbyn egna liv eller blir det att Gnaget kör över oss? Ja, men det finns ju ett epitet att derbyn lever sin egna liv. Jag tror att det någon gång har slagit hål på den myten. Att det är mer en myt så. Men... ja, det är en ny match i alla fall. Nya chanser, nya möjligheter. Och Bayern vinner. Bayern vinner. Det tycker jag får bli slutordet om du inte har något själv som du känner att du vill lägga till kring den här matchen eller framtiden. Nej, det är bra. Tack för idag. Tack för idag. Tack. Prenumerera nu. Tack. Hoppas ni som tittar fortfarande njuter, för nu har vi fått in ett Värnamo-perspektiv här. Och jag bara undrar, ja, vad känner du om den här matchen? Det är så trevligt att gå hit en gång om året och se Hammarby få stryk. Fantastiskt. Jag var här för 2 år sedan och såg skottet i kryssen på 92 minuterna. Jag var här förra året och jag var här i år. Lika trevligt varje gång. Fantastiskt. Det blir lite mer i borta supportarna också. Första året var vi 112, andra året var vi 142 och i år var vi 132. Men det var 50 personer som hade köpt biljetter och satt ihop på ett annat ställe, ja. Så man såg en blåvit fläck. Jag såg det, trevligt. Själv står jag i vår klacksektion och så ser jag att det är en fläck i mitten där. Jag tänkte, varför sitter de inte tillsammans? Ja, det är en av huvudsponsorerna som heter Zink-teknik. Och han som är vd för Zink-teknik, han spelade i A-laget för länge sedan. Så han är en av de här jätteengagerade sponsorerna. Jag vet, Värnamos tröja har ju fått kritik för att den är så plottrig. Och det fulaste är, och grejen är att det är hela det lokala näringslivet som du ser där. Så trevligt för er. Och vad känner ni mer då sen att ni vinner ju den här matchen? Kul för er, ni vann förra året också. Vad är det som gör att ni har så lätt mot Bayern? Ja, det är en bra fråga. Bayern hade ju inget bra försvarsspel. Det var ju rätt stökigt många gånger. Det kunde ju bli ett fler. Ja. Så att jag skulle gissa att Bayern inte klarar av att prestera riktigt. Och Värnamo klarade av att prestera. Det var ju aldrig att de fick vara i fred. Värnamo orkade springa minst lika mycket som Hammarby. Vad känner du kring en sån som Kim Hellberg då? Som tränade förra året, tog till den 5:e plats. Sticker till storstan, sticker till Sveriges största klubb Bayern. Hur känns det då? Ja, det är ju uppenbart att Hammarby gör vad som helst för att slå Värnamo. Du säger att de köper upp tränaren och de 2 bästa spelarna. Men det funkar ju inte. Nej, det känns som att Oskar Johansson har blivit sämre sedan han gick till Bayern, om jag får säga det själv. Vad tycker du? Ja, men det finns något där i skogen i Småland, va? Något jävla namma och det finns ett sammanhang som gör något. Ja, nej, men uppenbarligen är det så. Jag kan ju inte stå och säga emot efter den här. Och jag var nära, jag tänkte i början, i första halvlek där, väldigt trög från vår sida. Jag vet inte vad jag nummer 9 heter, men jag tänkte, nej, brutalt dålig insats. Han skjuter över och missar och drar över. Han skulle kunna gjort något mål till i första egentligen. Men sen får jag väl checka upp det då. Jag vet inte om det är han som är målet, men Värnamo är bra. Ja, de levererar, så är det. Det var ju lite svajigt mot... lite svajigt, de dög ju inte mot AIK, men här hade de fått ihop det. Det som inte funkade mot AIK funkade mot Hammarby. Tydligen, var det där en peak, eller? Nej, det var det inte. Det var ju fakta. Ja, så trevligt, så trevligt. Vad har ni för match i nästa omgång?
Ja, det kan jag inte utan till. Nej, okay. Jag tror det är hemma mot Brommapojkarna. Så intressant. Nere i Småland då. Ja. Vad tror du där då, BP? Storstadsklubb till. Ja, om de får spela på hemmaplan. De har inte fått spela en enda match på hemmaarenan ännu, för gräset är inte godkänt. Så alla hemmamatcher har de fått spela borta. Vem tycker du är matchens lirare idag då? Bra fråga. Högerytten. Jag kan inte namnet på han. Det kan inte jag heller. Jag är inte på den nivån. Min far kan det. Du får åka till Värnamo och intervjua honom. Han kan alla. Det gör vi nästa gång. Tack så mycket för att du ställde upp. Och så avslutar vi med en sån här, känner jag. Ja. Så här är det i svensk fotboll. Ja, det var trevligt som fan. Ja, härligt. Ha det bra. Samma. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Ni får kommentera om du tycker att det är någonting ni vill att vi ska förbättra. Om det är någonting, någon speciell du vill att vi ska försöka ta in. Vill du vara med, kommentera, dyk upp här. Och sen så vill jag att ni pushar like-knappen. Jag vill att ni prenumererar på kanalen så vi kan fortsätta göra de här intervjuerna. Och Forza Bayern, ha det!